Nu får vi veta att det är 18 månader som hon stängs av. Oj. Och det var länge. Det var länge, ja. Okej, ja, 18 månader. Det ser jag så bara om man räknar en enkel matematik då. November plus... Ja, det är efter OS, ja, det, helt enkelt. Ja, det är efter OS. Det blir inget OS för Therese Johaug. Okej, det är alltså Internationella skidförbundet är ju, har ju velat skärpa straffet. Och hela den här handläggningen, perioden har ju tagit väldigt lång tid från, till det här beslutet. Kanske kommer det på hennes presskonferens och givetvis under framöver här nu komma med detaljer kring exakt vad det är som ligger till grund i det här. Varför man då valde att gå på Internationella skidförbundets linje och förlänga straffet. Länge, ja. jag trodde inte att det skulle bli så, många tror jag också trodde att det skulle bli en medelväg här för att hon inte skulle för att hon skulle kunna ge henne en chans att starta i OS. Men så blir det alltså inte då. Nej, det är ju snarare skulle jag säga att man på senare tid har fått känslan av att det kanske skulle bli ytterligare lite rabatt här, men det är tvärtom då. Man höjer alltså detta då till 18 månaders avstängning, och det kan ju möjligen vara så då, Maud, att man vill här sända en signal att det här är inte okej, oavsett hur pass oskyldig man kan tycka sig vara. Nej, det är klart att det är ju säkert så, och det finns ju saker som de som nu har beslutat om det här straffet vet om exakt när det gäller regelverk. Och det har ju funnits frågor längs med den här resan, alla frågetecken som har följt, hur det kommer sig. Kan man verkligen ha så höga halter, de halter så att man åker dit för anabola steroider av en salva som man smörjer in läppen med? Och hur hög dos måste man ha? Hur många dagar gick det från att hon använde den tills hon åkte fast? Så det är klart att det har funnits massa frågetecken kring det här, som kanske är lite mer komplicerade och innehåller lite mer än vad hon och landslagsledningen och inte minst läkaren då gav uttryck för. Det var ju väldigt många andra skidåkare från andra länder som reagerade kraftigt i samband med att hon åkte dit. Finska skidåkare bland annat, Justyna Kowalczyk från Polen inte minst, som brukar i och för sig vara ute och veva, men som var väldigt, på ett ironiskt sätt gav luft åt sina åsikter att det här var väldigt konstigt. Vi har väl kanske alla sett, det finns ju bilder på den här salvburken, alltså eller tuben där det helt klart det står doping och så vidare. Och att den köptes på ett apotek, ett allmänt apotek i Italien. Så klart att det finns många, många frågetecken kring ett medicinskt team som har handlat på ett sätt också som kanske inte är helt, kan man tycka, normalt eller kanske korrekt för ett av världens rikaste landslag och förbund som har en enorm uppbackning vad det gäller medicinpersonal överhuvudtaget och team runt de aktiva.